Färjestad, stolt, vacker, grön och vit. Färjestad är Värmländsk dynamit. Färjestad, stort hjärta och hårt slit. Färjestad, eliten av elit. Kvalitet som alla vet. Färjestad. Låt mig berätta, hör på mig min vän, om en grej som hände inte länge sen. Vi stod på torget, Melin, Mats och Karl, och Djurgården spelar kval. Färjestad, stolt, vacker, grön och vit. Färjestad är Färmlands dynamit. Färjestad, stort hjärta och hårt slit. Färjestad, eliten av elit. Kvalitet som alla vet. Färjestad, en annan gång mot HV Blå. En semifinalmatch och mot förlängning gå. Så krabblade en Björn Melin och då avgjorde man vi. Melin pappa kan låta hålla en massa dragningar. Pappa tråkigt, och nu blir skönt sitta på Färjestad. Färjestad ligger stort kvar, Nordström har läget. Och Malin skjuter i mål. Det är lika Malin, just den där tre för Färjestad. Efter 19.53. Och nu utbyter den tredje punkt glädje i Färjestadagen. Men just för Björn Melin. Färjestad, stort vackert, grön och vit. Färjestad är Färmlands dynamit. Färjestad, stort hjärta och hårt slit. Färjestad, eliten av elit. Kvalitet som alla vet. Färjestad, alla hjältar har dött.